Efter cirka 20 år inom pappersindustrin grundade jag min egen agenturverksamhet Nipman Pappersteknologi. Nipman är ett företag som säljer topputrustning till pappersindustrin i Skandinavien. Här till höger har vi till exempel tre olika företag som har produkter för service och underhåll av pappersmaskiner. Bland annat Tasovil som är en av världens största tillverkare av ställdon till inloppslådor på pappersmaskiner. Vi har Kouta Service som utför tjänster för underhåll av bestrykningsmaskiner. Protest Engineering som utför väldigt omfattande mättjänster på alla olika typer av pappersmaskiner. En av våra viktigaste produkter är en hel grupp av specialmätare. Vara det minsta till exempel en vinkelmätare för Doctor Blades. Och en av de största mätarna som vi har är en mätare som mäter valsernas dynamiska form. Och sen har vi till exempel en helt ny specialfuktmätare som mäter fukten oerhört noggrant. Den kan också mäta direkt papper från en rörlig bana eller ute på fältet. Och den har mycket omfattande mjukvara för att kolla resultatet. Här har vi till exempel en helt ny produkt utvecklat av det engelska företaget Cerulean. Det är en mätutrustning som kan göra tre olika tester med samma utrustning. Både fold, form och friktion. Den finns då i både två olika utförande, en för laboratoriet och en bärbar utrustning som vi har här. Här har vi bland annat en ny produkt, det första färgdoseringssystemet som är speciellt utvecklat för pappersmaskiner. Tillverkat av amerikanska företaget Chromalogic som har levererat över 20 stycken i Amerika och nu har de levererat sitt första system till Europa. Till ett svenskt pappersbruk. Det här var en kort introduktion av några av våra produkter. Vill du mäta mera, vänligen gå in på vår hemsida var det finns mera information om produkterna.